att hashtaggen och uppropet MeToo har fått stort genomslag i Sverige, det är det ju ingen tvekan om. Nej, men hur har uppropet, som ju faktiskt från början kom från USA, spridit sig till resten av världen? Och hur har resten av världen reagerat på att uppropet varit så enormt starkt här i Sverige? Den frågan ställer vi till vår utrikeskommentator Elisabeth Furå, samtidigt som vi säger god morgon, Elisabeth. God morgon. Hur lyder svaret? Ja, den här hashtaggen är ju faktiskt inte ny. Den har ju funnits i 10 år, men det tog riktig fart i USA efter Weinstein-affären. Mm. Och i USA har den använts 500 000 gånger. Men det är i sanning ett globalt upprop det här nu. Den har trendat, efter 10 dagar så hade den redan trendat i 85 länder. Och det är ju hälften faktiskt av världens länder nästan. Men du, den heter inte MeToo överallt? Alla använder ju inte den engelska hashtaggen utan hittar på egna. Till exempel i Frankrike så heter det Balance ton peur. Det betyder ungefär häng ut din gris. Ja, det gör det ju. Ja. Jag tänkte. Och där använder man, eller uppmanar man då kvinnor att lägga ut detaljer och namn och så på sina kvinnor, vilket många har gjort. Sen i Sydamerika, Yo también, Aufschrei i Tyskland, ni ser Kina, Vietnam, jag vågar inte ens uttala dem. Men det är 85 länder ligger det här högt. Men man tänker så här ändå lite grann när man ser det här. Vad händer i de länderna där vi inte ser någon hashtag? Ja, till exempel i Afrika där det ju begås väldigt mycket övergrepp mot kvinnor och där hälften av kvinnorna ser att de blir misshandlade av sin man till exempel. Där har MeToo inte blivit så stort. Där är det ju, har ju folk inte tillgång till internet på samma sätt i många länder. Det är fattigt, man har andra problem. Så att, men däremot i Sydafrika till exempel där man har stora problem med våldtäkter och stor tillgång till internet, där är ju MeToo jättestort. Där har det fått växa sig starkt. Men du, hur har det trendat på sociala medier? Vad kan man säga? Det gick ju väldigt fort i början. Enligt Facebook så inom 24 timmar så var det 4,7 miljoner människor som deltog i den här konversationen. 12 miljoner poster. Här har vi en annan bild faktiskt. Det här handlar ju mer om... Här har vi den. Och sen har det gått ner lite som ni ser. Men ändå, i 4 veckor ser ni att det har legat faktiskt väldigt högt. Trots att det då numera används många andra hashtaggar för samma ämne. I Sverige har vi då deadline och tystnadtagning och allting annat. Alla använder kanske inte ens MeToo längre. Så att det är fortfarande stort. Och det har börjat ge konsekvenser också runt om i världen. På vilket sätt menar du då? Ja, här i Sverige och i USA så har vi sett hur utpekade förövare har fått gå. Man börjar tala om lagstiftning i många länder. Däremot så är det inte alla länder så att säga, som tar det steget som vi har gjort här. Utan i Sydafrika och Indien till exempel har det ju gett nytt fart och debatten, men kanske inte så mycket avskedan. I Sydamerika är det jättestort, men det är inga förövare som så att säga, har fått ta konsekvenserna på det sättet som vi har sett här. I arabvärlden kan jag säga är det också stort faktiskt. Men där ser man inte så mycket vittnesmål om övergrepp. Många använder hashtaggen men vittnar inte om detaljerna i sina egna historier. Därför att det kan vara farligt i många kulturer. Man blir utstött och i vissa länder så är det ju faktiskt så att det är offret som blir straffat och inte förövaren när det handlar om sexbrott. Jag tänkte på en sak när du visade den här kartan. Och det var att det fanns inga hashtags i våra grannländer direkt. Och jag vet inte om det är för att det inte har blivit så stort. Eller om det, bara... finns det. Vi har inte utsatt ut alla hashtaggen här. Men hur har det blivit lika stort i till exempel Norge, Finland, Danmark? I Norge är det stort. I Norge liknar det lite grann den situation vi ser i Sverige. I Finland också så har det varit flera uppmärksammade skandaler där folk har fått lämna sina jobb. Även om det kanske inte alla länder har varit så slagit igenom så brett som det har gjort i Sverige. Att liksom nästan alla yrkesgrupper går ut på det här sättet. Det är ganska specifikt för Sverige. Och i förhållande till antalet invånare så är det ju i Sverige som det här har tagit allra mest skruv. Och har belysts i ett internationellt perspektiv också. Då kan vi flytta oss fram till den bilden med de svenska rubrikerna som visar hur det har speglats i resten av... Ja, men vad säger världen om... Hur återger man den svenska MeToo-rörelsen? Ja, det har ju varit väldigt
uppmärksammat faktiskt, för att Sverige har ju rykte om sig att vara ett av världens mest jämställda länder, och många medier runt om i världen tycker att det är lite pikant att det kommer så enormt mycket vittnesmål om övergrepp här. Le Monde har skrivit om det, australisk tv, jag vet inte om vi har den här, talar om en jordbävning, en revolution, och intervjuar vår jämställdhetsminister som förklarar det hela med att i Sverige tar vi det här på större allvar i andra länder. Sen har vi ju också Alicia Vikander har ju gjort att det har blivit mycket uppmärksamhet kring skådespelerskornas upprop, Oscarsvinnaren naturligtvis. Men är inte det, för det är det jag tänker, att är inte det ett tecken på att man har kommit ganska långt med jämställdheten i Sverige, att den här, liksom, det här uppropet får sån revolutionerande stark kraft, att vi verkligen liksom sätter ner foten i Sverige? Så kan man ju se det, att vi nu faktiskt ser en samhällsförändring ganska snabbt. Så har det ju inte varit i andra länder. I vissa länder så kan hamna det mer på nöjesidorna, det blir lite skvaller om Weinstein och sådär. Men här har det ju börjat hända saker i samhället på ett annat sätt. Sen har vi också den här kulturmannen som har gett mycket rubriker. Just det. Kopplingen till Svenska Akademin. Här ser vi till och med Hindustan Times borta i Indien skriver om detta. Not so noble, inte så nobelt, är rubriken. Och New York Times har faktiskt skrivit ett långt porträtt om vår utrikesminister Margot Wallström, om hur hon själv också knivhotades av en dåvarande pojkvän och hur det har så här, format henne och kanske delvis lett till den feministiska politik som vår regering står för, vilket är väldigt ovanligt. Sista frågan, Elisabeth. Den bilden av Sverige i världen, hur har den påverkats av MeToo? Ja, men det är ju det här motsättningen, världens mest jämställda land. Hur kommer det sig att just där kommer den här flodvågen av övergrepp? Och det har väl visat också att vi har ju inte nått ända fram vi heller. Stolt blir man i alla fall när revolutionen ändå på det sättet skildras i hela världen. Stort tack för att du gjorde den här utrikeskollen åt oss. Tack.